så fick jag på en öring på kanske 2-2,5 kilo. Så tappade jag den på grund av dåligt mothugg. Och så tänkte jag att nästa gång nu, då ska jag sätta ett jävla mothugg. Och det var en jävla tur det, för kolla på den här jävla näbbgäddan. Då vägde han till 950 gram, ett kilo prick. En riktig jävla as alltså. Han bjöd på en riktigt god kamp på klass 5-man. Kolla vad tjock han är här, vet du, om jag jämför med min hand.